sätter vi. Och så sätter vi. Beef! Nej, det var fel. Beef! Hej! Vad snällt. Beef! Jerk! Why? Beef jerky! Oh, that's Och Leo! Du är så söt. yeah, LinkedIn then basically. Ska du ha närbild på dig? Är du så söt bebis? Beef jerky! Och Leo älskar beef jerky. Eller bebis? Moj, moj. Är du så söt? Gud vad söt du blev. Moj, moj, moj. Så vad gör du med min katt? Beef! Jerk. Why? Jerk. Beef jerky! Och Leo älskar beef jerky. Vill du ha Leo? Leo ska få lite beef jerky. Det gillar han. Ska vi öppna paketen, Leo? Aj. Leo, kan du hålla telefonen en sekund? Håll den där. Aj. Oj. Leo ska också ha. Här. Ja. Ska du kolla? Ska du ha? Ja. Nom, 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 nom. Gott, ja. Beef jerky. Beef. Beef. Jerk. Why? Because. Beef jerky! Leo äter beef jerky. Och ja. Det är gott.